Det seminariet handlar både om hur vi påverkar klimatet och hur klimatet kommer att påverka oss. Vi vill gärna lyfta den frågan lite grann, hur klimatet påverkar oss och vilka risker och möjligheter det innebär. Vi vet ganska mycket om lokala klimateffekter och anpassningsmöjligheter, men vi lever i en globaliserad värld. Och Sverige, ett litet land, en öppen ekonomi, så vi är sårbara för klimateffekter som kommer till oss genom handelsströmmar, investeringsströmmar, migration. Som ett exempel, svenska exportföretag är sårbara för extremt väder, klimatförändringar i viktiga leverantörsregioner. Vi såg ett exempel på det här för några år sedan när Thailand drabbades av översvämningar och elektronikindustrin kunde inte exportera till samma utsträckning, och det drabbade svenska företag.